visste du att det är Tornhotels? Det heter Hotel Norge, det är förr I tiden. Hotel Norge, det var ett hotell som låg nere på Skansekaja, som blev bommet under sista världskriget, 17 mars till och med en lördag, där det bommet. Och så det nya hotellet som kom upp här, och det gav en namnet Norge. Många ser ju Norge ändå. Ja, visst. Vi gamlingarna ser ju Norge, blir aldrig slut på det så länge vi är uppe och gående. Men visste du det då? Att det var kellnerne på Norge som bestämde ting. Det var inte bankcheferna, det var inte politikerna, det var inte ordförande. Det var kellnerne på Norge. De bestämde hur mycket du skulle spisa, vad du skulle spisa, vad du skulle dricka. Bestämde allt. Bestemt kjærlighetsliv I Olsen hadde alt jeg skulle ha sagt og det var jo skam den gangen å bli gravid utenfor ekteskapet men det var en jente ute I gata med oss som hadde blitt gravid men da sa de det da at dette gjør ikke noe for faren kellner på Norge den helt sann Harald? Helt sann